Jag befinner mig i helvetet. Jo, men det gör jag faktiskt. För här bakom så hittar vi nämligen döda fallen. Och de består av 3 torrlagda vattenfall. Nämligen lilla, stora och södra helvetet. Vilket ni ser har frusit till is. Och ni som är lite välbevandrade, ni har nog listat ut att jag är i Avesta. Här är Elisabeth. Har du något favoritresmål? Något som jag skulle vilja tillbaka till så här i Las Vegas. Gud vad kul. Du, vi ska ta och öppna den här äskan. För du har nämligen vunnit 45 000 kronor. Nämen. Vad härligt, va? Jag kommer flera gånger till Las Vegas. Jätte grattis. Peter, du ska få 15 000 kronor i ett resepresentkort av mig. Lillemor, du har fått 30 000 kronor i resepresentkort. Det var inte dumt. Var skulle du vilja åka? Jag har ju pratat om Island några gånger, så det kanske inte var så dumt att göra. Nej. Han är så jättehärligt på Island. Ja, det får vi tacka. Ja. Hej då med er, hej. Vilket väsen det är utanför. Oj, vad du har gjort, vilka fin. De har ju betett sig som tokar hemma. Ja, men det är klart, det förstår jag det. De har ju försökt jobba hjärnet och föra dig bakom ljuset. För du förstår, jag har med mig 60 000 kronor att resa för. Du skojar du med. Roligt va, eller hur? Jättegrattis, ja, Ella. Tack, och så får ni ha det så bra. Ja. Hej då med er. Tack så mycket, Sandra. Hej då. God jul då. God jul.